Jag tänkte på en kö nu när barnkör nu när vi hörde regnet här, och det är den här gamla åh, vad Gud är god mot mig. Även om det regnar och snöar och haglar så är han god. Visst är han god ändå? Ja. Ska vi stå på och sjunga den kören på gången? Ja, du. Så att vi ska kunna få en bra koncentration även om det väsnas lite runt om så här i tältdukarna och smatter och regnet, så vill jag läsa, och ikväll vill jag faktiskt börja direkt med inbjudan, så vi tar den på en gång. Och det är Jesus själv som inbjuder, och han säger så här i Matteus 11 och vers 28: kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor, jag ska skänka er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig som har ett milt och ödmjukt hjärta, så ska ni finna vila för er själ. Mitt ok är skonsamt och min börda är lätt. Helige Ande, tack att du är oss nära den här stunden. Tack att vi får be om att din vilja ska få ske med oss var och en ikväll. Amen. Här möter vi en inbjudan att komma till Jesus. Alla, ni som är tyngda av bördor. Vilken inbjudan. Alla ni som är här ikväll och bär på någon börda, ni inbjuds till Jesus Kristus själv. Och vad erbjuder han? Han erbjuder vila. Visst är det skönt? Vila och ro för själen. Och är det inte det som människan vill ha? Det finns ett stort utbud idag som erbjuder vila och ro. Hitta ditt verkliga jag. Lär dig slappna av. Inre harmonimässa. Mystik, yoga, meditation. Allt det här kanske på något sätt kan ge en viss stimulans. Men det finns bara en som kan ge dig en vila och en frid som övergår allt förstånd. Som du inte ens själv kan förstå.
Och ikväll har jag en enda inbjudan. Det är till dig som har kommit hit med en börda. Det kan vara bördan av synd och skuld. En psykolog har sagt så här att känslan av skuld vilar tungt över många idag. Han menar att det är orsaken till hälften av våra psykiska problem. Och det är ju skrämmande om det är sant. Synd betyder ju faktiskt att missa målet. Att liksom missa själva meningen med livet. Tänk vad tragiskt. Och synden, det är det enda hindret för att du ska bli det som du innerst inne vill och som Gud vill. Alla andra utmaningar kommer utifrån, men det är en makt som finns inom oss var och en. Men vet du, det har ingen betydelse hur mycket av synd och skuld du skulle uppleva. Det finns en som kan lyfta av den bördan. Och som har gjort det för 2000 år sedan. Så egentligen är varenda Säfflebo förlåten. Ja. Varenda Säfflebo har sin synd utplånad. Och det kan man säga. Ja. Så det ekar. Jag vet, glömmer aldrig, ni vet, det har jag berättat för mig. Jag glömmer aldrig. Och förresten är det så här. Jag ska säga det först. Att har man upplevt sin synd. Och sen upplevt förlåtelse. Ja, då bryter den vilda glädjen ut. Halleluja. Då blir det som Karl-Erik Andersson, kommer en del ihåg, som jobbar på LP-stiftelsen i Karlstad. Han brukar alltid berätta om den här stora, kraftiga systern som var med i LP-sångarna. Och som hade fått all sin synd förlåten. Och stod där och sjöng. Och blev så hejdlöst glad. Så när sångarnas tog sista ackordet så orkade hon inte hålla sig. Men hon kom inte ihåg halleluja, hon kom inte ihåg tack och lov. Men hon skrek, pumpa den, skrek hon. Ja. Och det funkade också. Pumpa den. Ja, det kan vara bra. Pumpa ut allt det gamla. Och ta in nytt. Så det är fullt legitimt att vara glad. Ja, det är det. Ska jag, Karl Öst brukar säga när man ska ta kort på honom, ska jag se glad eller religiös ut? Ja. Se inte religiös ut ikväll, utan se glad ut. Så är det roligare att predika för dig också. Det gör ni nu faktiskt. Ja. Kom, säger Jesus. Det finns en som har lyft av bördan av synd och skuld. Och är det så att du bär på den ikväll, så behöver du inte bära den en enda sekund mer. Du kan få lyfta av den här ikväll. Och det är ju så att synden finns ju med oss och vill snärja oss hela livet. Ja. Därför säger han också att vi ska ha vår blick riktad på Jesus. Så vi orkar hålla fokus på målet. Och lägga av allt som är oss till hinder. Och särskilt synden som så hårt vill snärja oss. Ja. Det är vi alla. Skadan. Som gör att hela skapelsen har kommit på sidan om sitt syfte, sitt verkliga syfte. Men tänk att det finns en fullkomlig förlåtelse och befrielse här ikväll. Våra synder bar han i sin egen kropp upp på korset, eller träpålen, för att vi skulle dö bort från synden och leva för rättfärdigheten. Genom hans sår har ni blivit botade. Ja, genom hans sår har ni blivit botade. Jesus, jag vill tala lite om bördan av sjukdom och lidande. Jesus bar ju allt vårt lidande upp på korset. Andligt, själsligt och kroppsligt. Och Gud vill hjälpa dig i all nöd och ibland ur nöd. Och genom hans sår blir vi helade. Frälsningen är ju läkedom för hela människan, ingenting mer och ingenting mindre. Nu är det ju så här att ibland kan man få det att låta som att när man blir kristen så kommer man undan alla svårigheter, lidande och problem. Men så är det ju inte. Det är ju inte så. Utan vi får möta både det ena och det andra. Och jag skulle vilja säga till dig som kanske är kristen och tycker att det är
Ja, det är riktigt jobbigt. Du får säga som den nyfrälste pojken Olle sa på ett vittnesbördsmöte. När den ena efter den andra har varit uppe och vittnat och talat om hur härligt det är. Ni vet på ungdomsveckan som det var för. Åh, jag har varit frälst. Man kanske är 12-13 om jag vittnar. Jag har varit frälst. Och det är så härligt. Och sen hade Olle blivit frälst. Och pastorn sa, ska inte du vittna också, Olle? Ja, som jag tycker inte är något härligt, sa han. Nej, men säg det då, sa pastorn. Säg det då. Jag har blivit frälst, men det är inte så härligt. Så Olle, han gick upp och sa, ja, jag har också blivit frälst, men jag tycker inte det. Men halleluja, sa han. Nu kommer det. Ja, nu kom glädjen. När jag började vittna. Även om det inte var så härligt han skulle säga. Så blev det härligt. Så kan det vara. Och ni vet, jag skulle vilja särskilt, jag hoppas att du är med nu som har upplevt att ja, du är frälst och du tycker att du beder och du kämpar, men det är bara ett elände. Och då tror du kanske att det är något fel på dig, men som optimisten sa, lugn, det blir värre. Ja, jag har hört den. Pessimisten sa, värre än så här kan det inte bli. Då säger optimisten, jo då, vänta bara. Det kan bli värre. Ja. Så du behöver inte tro att det är något fel. Och det här är så oerhört viktigt att veta. Och det är för det Paulus tar upp det i Romarbrevet och säger, det viktiga det är att veta att det finns ingenting av allt det vi kan möta av svårigheter och problem som kan skilja dig från Guds kärlek i Kristus Jesus. Det är det som är det viktiga. Det finns ingenting som kan skilja. Lyssna här nu. Vem kan då skilja dig från Kristi kärlek? När du upplever svårigheter, olyckor, när du förföljs eller blir slagen till marken, beror det på att han inte älskar dig längre? Eller om du är hungrig eller utfattig, eller du är i fara eller hotas med döden, har då Gud övergett dig? Har han det? Nej. Har han det? Nej. Nej, det här vi vet det, behöver jag inte säga, vad bra. Men det är inte lätt när man är mitt i det. Ty jag visst om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer, varken krafter i höjden eller krafter i djupet eller något annat i skapelsen skall kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Och lyssna på vad det säger också. Mina kortvariga lidanden väger ju oändligt lätt mot det eviga härlighet det bereder åt mig, som inte riktar blicken mot det synliga utan mot det osynliga. Paulus, han hade upplevt fruktansvärt mycket lidande, tortyr, fängelse. Men sen tar han all denna oerhörda lidande som han lägger i en vågskål, och sen lägger han himlens härlighet i den andra, och då är det som en fjäder. Väger oändligt lätt. Ja, nu vill jag trösta dig med en sak. Att lidandet kan bara bli livslångt. Just det är väl underbart? Ja. Ja, det var inte många som sa halleluja där. Det kan bara bli livslångt. Men vet du, jag vill säga också en sak. Jag tror också att Gud kan gripa in. Hela. Det är min bön att jag ska få göra här ikväll. Hela någon som är sjuk. Jag är ingen helbrägdagörare. Jag brukar nästan inte, ja, ofta inte be för sjuka. Men jag faktiskt lovar Gud den här semestern att jag ska be mer för sjuka. Och det gjorde jag när min fru blev väldigt dålig på semestern. Hon var dålig på måndag eller tisdag, kanske det börjar onsdag, tog fredag, då var hon så dålig, så jag, vi måste åka in till sjukhuset. Nej, så det är ingen idé, jag behöver inte tala om vad det var, men det är ingen idé, så för de tar prover och sen får jag vänta ända, vi väntar till vi kommer hem.
Men då tänkte jag, jag ska i alla fall be för henne. Och blir hon frisk, blir hon bra, sa jag till Gud, då ska jag be mer för sjuka. Så jag la mina händer på henne och sen sa, Herre, det står i ditt ord att dessa tecken ska följa den som tror. Att på de sjuka ska de lägga händerna och de ska bli friska. Och nu gör jag det i Jesu namn. Och vet du, på morgon vaknade hon och sa, tänk så, jag känner mig mycket, mycket bättre. Och hon blev bra. Kan ni tänka? Ja. Och till sist vill jag säga så här. Bördan av oro och bekymmer. Jesus, han erbjuder dig att få kasta alla bekymmer på honom. Det är för att får vi för mycket oro och bekymmer så bryter det ner oss. Och vi blir liksom nertyngda, självupptagna. Och det dränerar oss på all energi. Och det gör också att vi... Ja, det finns de som menar så här. Jag vet inte hur sant det är, men det var en läkare med ett möte när jag sa det här. Och då vet jag inte om jag sa 50%, men det, här står det 70% av alla sjukdomar har sin grundorsak av oro och mental depression. Det öppnar också för sjukdom och man blir mer mottaglig. Och Gud, han vill ta hand om hela ditt liv. Han vill att du ska lägga din ekonomiska situation i hans händer. Familjeproblem. Om du är orolig för döden eller ålderdomen. Allt det här säger han. Kasta alla dina bekymmer på honom. För han har omsorg om dig. När jag säger det här och är här i Säffle så påminns jag om en sak som ni säkert har hört. Och det här hände ju för väldigt många år sedan när jag var evangelist här i Säffle. Kan ha varit 79 kanske. Så har vi inte så där jättemycket pengar. Min fru jobbar inte och jag jobbar ju, höll jag på att säga, inte. Jo, det gjorde jag, var evangelist. I alla fall så är det mesta slut. Och till och vi hade väl tre barn då, kanske fyra. Jag kommer inte ihåg hur många som hade kommit till vän då. Men i alla fall så var till och med toalettpappret slut. Så hon trätade lite på Gud och sa att nu är det väl konstigt. Här är min man är ute och tjänar dig och jag har inte ens toalettpapper hemma. Och inte har jag pengar att köpa heller, så. Och sen går det någon timme och sen ringer det på dörren. Det här tycker jag är så bra. Det ringer på dörren. Och utanför står en äldre dam som heter Asta Lamo, tror han hette. Norska som var med i församlingen. Med händerna bakom ryggen och ser lite skamsen ut. Och sen säger hon. Ja, säger hon, du får ursäkta mig. Jag kände Herren mana mig. Och gå hit med det här. Och sen tog hon fram en rulle toalettpapper. Jag tog två sån. Ja. Ja, visst är det bra. Jag höll på att säga, han ser till alla våra behov. Alltså, en sån vardaglig sak. Jag var med om flera såna här saker. Sen är påtagliga, små enkla vardagshändelser. Jag vet en gång när vi också tyckte det var kämpigt. Och jag vet inte om jag var ensam hemma. Men när jag kommer hem i lägenheten så står det en hel kasse med mat på bordet. Och det var grillad kyckling och det var allt möjligt gott. Jag visste inte vem det var. Och jag tänkte... Tänk vad Gud är god. Han vet ju att jag älskar grilla kyckling. Han kunde ju ha tänkt att det räcker med hackekörbåta nu den här veckan. Va? Tänk vad hemskt. Jag har fått äta hackekörb en hel vecka. Men han visste att han får grillad kyckling. Ja. Gud har omsorg om dig, kära vän. Även om det är jobbigt och tungt som vi sjöng. Även om du gråter och är ledsen. Gud har omsorg om dig. Om det ser mörkt och hopplöst ut, kom ihåg att han har allt under kontroll. Ska vi be tillsammans? Tacka Herren.
Jesus, vi tackar dig för att du inbjuder oss alla som är tyngda av bördor den här kvällen, att vi får komma till dig. Tack att det är du som inbjuder, det är inte jag. Det är du genom mig ikväll. Men det är du som ger inbjudan. Och att du säger att vi ska ta på oss ditt ord och din börda, det är lätt. Det är inte tungt. Utan vi får gå tillsammans med dig. Vi får lära av dig. Vi får leva tillsammans med dig. Och nu ber jag, Herre, att du ska göra, stadfästa ditt ord med tecken och ljud. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Vi ska vara inför Herren en stund och stilla våra hjärtan. Vi ska ge tillfälle till dig som vill ha förbön. Och inbjuda också ikväll. Jag vet att många idag har slutat gjort inbjudan. Man vill inte att det ska bli någon allmän beskådan och säga, jag förstår det här för den personliga integriteten och allt det här. Men jag tycker ändå det är så fint när människor öppet söker Gud. Och jag skulle vilja att du gör så här ikväll. Alla som på ett säkert sätt känner att du har en börda som tynger. Är det sjukdom? Är det skuld? Eller är det oro och bekymmer? Så ska vi faktiskt be för dig ikväll. Och du som kommer med bördan av oro, du ska lägga den ner vid Jesu fötter, vid Guds Kristi kors ikväll. Och sen ska du gå härifrån och inte ta upp den igen. Och du ska säga efter det här mötet, Herre, nu är det här bekymret, det här problemet, nu är det ditt problem. Och nu lämnar jag det. Ni vet, när barnen kom när de var små och det hade gått någonting sönder, så kom de, pappa, kan du laga det här? Så stod inte mina barn i alla fall och bet på naglarna och tänkte, käre pappa, du ska väl klara av att laga det här eller sätta fast huvudet på dockan eller ta ut tvistnodden eller hopprepet. Utan vet du vad de gjorde? De överlämnade det till mig, sen sprang de ut och lekte. Och så fick jag ropa, nu kan ni hämta det, nu är det fixat. Precis så får du göra. Och nu ska vi ta en sån stund. Vi ska ta tid och be för honom. Och kom ihåg, jag kan inte bota någon. Jag kan inte göra. Men Jesus vill ta din börda ikväll. Så du får känna att du är lättad och fri när du går härifrån. Jag ska sjunga en sång. Och jag tror vi ska göra så. Vi brukar ju ställa oss fram eller sätta oss på första bänken nu som vill ha förbön. Sen ska vi be för personligt för våra ena. Förbedarna får gärna bana väg och komma före. Men vi står upp så är det lättare att ta sig ur bänkarna. Sen sjunger jag en sång som heter Jag har en tro som bär. När det mörka djup mig skrämmer här, då inga ord till bön jag har, den tro som bär finns kvar. Ska vi stå upp? Och vi sjunger festen en gammal känd kör först, och sen vi sjunger en sång när vi tar kör. Och sen kommer du som känner att jag vill bara konkret så här överlämna min börda till Herren. Vi tar A-dur och sen sjunger. Det är ingen hemlighet att Gud är bön. Det är ingen hemlighet att Gud är. Du som känner det bara att du vill ha förberedelse, du kommer fram på en gång. Det är ingen hemlighet att Gud hör dig.
Jag vill komma fram längre här så att folk bakifrån också liksom får plats. Ja. Jag har en tro som där. Jag har gjort så många fel.